Hej hej! Peter heter jag och jag vill hälsa er varmt välkomna till min kanal här på YouTube. Kanalen heter 20:e århundradets räv och den handlar om klassiska bilar. Bara om klassiska bilar, eller i alla fall nästan bara om klassiska bilar. Ibland kanske något annat klassiskt fordon. Men fokuset är väldigt starkt på själva bilarna och det på kanalen kretsar mycket kring mina egna bilar, det som händer med dem, att man åker på träffar, man meckar och man förhoppningsvis tar projekten, de större projekten framåt och visar det på film. Och det är väldigt roligt och jag gillar verkligen att göra det här och jag är väldigt glad för all skön feedback som kommer från er som tittar. Så jag hoppas att fler vill hänga på och kolla på den här kanalen. Bakom mig här har jag min Mercedes 250 från 1968. Det är en W114 av första årsmodellen. En så kallad kompakt, eller snedstreck 8-8 som de kallas i Tyskland. Just för att de kom året 1968, eller som årsmodell 1968. Jag kallar den här för vaniljsåsen, eller projekt vaniljsåsen, på grund av färgen som jag tycker påminner starkt om vaniljsås. Annars så heter den ju Hell Elfenbein, alltså ljus elfenben, den här klassiska Merca-färgen. Här är även min Volvo PV från 1953, som är en central bil i min kanal. Om nu någon skulle ha missat det, men för er nytillkomna tittare så är det så. Men hur som helst, det här avsnittet handlar om den här vaniljsåsen och jag har inte släppt någon film på det här projektet på ett tag av olika anledningar. Dels för att jag har hållit på med väldigt mycket annat utanför bilhobbyn, men också en massa andra projekt inom detta då. Och det har varit lite diverse resor och sånt där också. Och projekt Blåmesen, Volvo PV 444 1953, den blåa. Det nya projektet som ska väckas till liv då efter 50 års dvala har ju också tagit tid faktiskt. Det kommer mer filmer på det. Det finns mycket filmat på den som inte har släppts än. Så det kommer, det lovar jag verkligen, och det går framåt med den bilen. Men åter till vaniljsåsen. I tidigare avsnitt har jag ibland pratat om hur jag liksom lite projektleder mig själv och hur jag får driv i ett projekt. Genom att till exempel berätta om att varje gång jag åker från verkstaden, för jag bor inte här, jag bor inte i verkstaden, men jag bor inte heller där min verkstad är, utan jag bor en liten bit bort. Så jag åker liksom aktivt till verkstaden för att jobba med bilarna och sen stänga ner och så åker jag hem. Men då har jag upptäckt att det är väldigt viktigt att när jag åker hem eller när jag lämnar ett projekt för dagen eller kvällen eller natten eller vad det nu är, att jag tänker på vad är nästa steg, vad ska jag göra när jag kommer till verkstaden nästa gång, om det är dagen efter eller om det ligger några dagar framåt. Så jag vet det av flera anledningar. Dels kanske det är så att det behövs skaffas några delar och då gör jag det. Jag försöker att inte ta avsatt mektid för att köpa delar, utan jag tänker att det köper jag liksom i andra sammanhang, så det är klart. Och så när jag kommer till verkstaden så har jag de delar jag behöver för stunden för det jag tänker göra just då, och så kan jag börja på. Och då vet jag precis vad jag ska göra, för det har jag bestämt innan. Om det till exempel är så att nästa gång är det höger frambroms på vaniljsåsen som ska sättas ihop, då vet jag det, då har jag bestämt det. Och så har jag kanske köpt då en slang som fattades eller något. Eller en bromsrörsnippel eller vad det skulle kunna vara. Och så börjar jag på med det och så gör jag det. Och så är jag rätt glad för att jag har faktiskt gjort det som jag hade planerat att göra. Och när jag har gjort det så är det lättare att fortsätta. Då har man liksom kommit igång. Ibland när det är så, när jag kommer till verkstaden utan att ha en tydlig plan, så kan det vara så att jag vandrar runt, yra lite, vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag kommer liksom inte igång med något. Ibland kan det vara så sitter man en stund och hänger och lyssnar på något eller tittar på något eller läser något. Och då kan plötsligt
energin eller den här inspirationen komma och så börjar man på med någonting. Men jag tycker att skillnaden mellan att ha förbestämt någonting mot att inte ha gjort det, den är ganska stor för mig. Sen är man ju olika, men det där fungerar rätt bra för mig. Det är ett exempel på att få lite, att liksom projektleda sig själv för mig. Sen är det återigen, man är olika och man har väl sina egna små knep. Men sen har jag fått då i samband med det här har jag fått kommentarer då när jag höll på mycket med den här vaniljsåsen och det hände ganska mycket. Jag bytte stora delar av golvet och trösklar och höll på. Så fick jag en del kommentarer då här på filmerna. Och det var ju i och för sig inga negativa kommentarer, men det var liksom av typen ibland mest väldigt positiva och trevliga kommentarer som ger energi. Men så kom det lite sånt där, har du mer tid än oss andra? Har du inget liv i övrigt? Ja, den typen av kommentarer. Och hur hinner du med liksom? Men svaret på alla dem är ju att nej, jag har definitivt inte mer tid än någon annan. Och tiden är ju konstant för oss alla, så är det ju. Och jag har ett liv utanför detta. Och jag, det tar stopp för mig också kan jag säga. Verkligen. Och en anledning då till att det inte har kommit någon film på vaniljsåsen på ett tag. Det är att jag har tänkt att jag har gjort lite små grejer, det har jag absolut gjort. Men inget som jag har tyckt varit tillräckligt för att göra en film av. Jag tyckte det var lite, ja, lite för skralt innehåll. Så då har jag liksom väntat tills jag har liksom väntat ut mig själv. Tills jag har gjort mer på den så kan jag sätta ihop det till en film med lite mer bra innehåll. Men jag vill inte släppa för tunna filmer heller. Jag känner ett ansvar mot er tittare att det ska vara bra det som kommer. Så jag försöker att jobba igenom filmerna så, ja, det är olika. Men jag försöker att, det är viktigt för mig att komma med bra innehåll. Sen vad som är bra innehåll är väl också lite relativt och olika vad ni som tittar tycker är ett bra innehåll. Men för mig är det i alla fall viktigt att det är lite kvalitet på det och att det händer någonting i varje film. Vi får se om man kan lyckas med det. Men då tyckte jag det var för skralt med detta. Och därför har det då väntat. Men så kom jag på följande. Att den här kanalen handlar ju om mina bilar. Och hur jag jobbar med mina bilar och mitt liv med mina klassiker, om man säger så. Och andras klassiker också förresten, naturligtvis. När man är ute och tittar på träffar och kompisars bilar och så. Men då kom jag på att det är ju viktigt att jag visar när det tar stopp också. Och varför det tar stopp i ett projekt. För det har det gjort lite med den här. För det är några grejer som liksom man slår i lite här och där. Och så tar det stopp. Och när det blir flera sådana så då kan det bli lite, ja, man tappar lite helt enkelt. Jag är fortfarande väldigt sugen på den här bilen. Och jag gillar den verkligen. Så det är inte något sånt. Men man tappar lite fart helt enkelt. Så det tänkte jag berätta om i den här filmen faktiskt. Vad det är som har stoppat upp och kanske varför. Och eventuellt om man kan göra någonting åt det. Vi börjar med en grej här som gäller bromsarna. Jag har jobbat en hel del med bromsarna på den här bilen. Och det är ju ihopsatt fram. Sen var det ju tanken att nästa steg var att dra, ja, även huvudcylindern är ju renoverad och allt är kopplat och fixat till frambromsarna. Det finns film på det, så gå tillbaka och titta på det, ni som inte har gjort det eller ni som vill se det igen, så får ni koll på det. Men sen var ju nästa steg, och det tror jag har sagt i någon film också, att nästa steg är ju då att dra bromsar bakåt, koppla bakre bromsarna, dra bränsleledning och koppla in bränsle och sånt, tank och såna grejer då. Lite arbete under bilen då, alltså från torpedvägen och bakåt kan man säga. Eftersom nu är ju plåten lagad så att nu kan man, och det är kittat och fixat och så. Så att då kan man liksom börja på och sätta dit de här grejerna. Men
då kan det faktiskt stoppa upp lite grann. Så jag ska visa två bromsrelaterade grejer här som stoppade upp det lite för mig. Vi börjar här. Här är då under bilen här. Här är den här grejen. Det är alltså, det här är ju parkeringsbromsen, det är fotpedalen för parkeringsbromsen. De här märserna och många andra märser har ju en fotpedal, eller en pedal, till parkeringsbromsen. Och den pedalen sitter ju här till vänster om fötterna, förarens fötter. Och hela den här hållaren då, konsolen, ska ju liksom upp här. Och ja, det är väl kanske lite mörkt, men den ska sitta halvt under panelen här, bort så. Och den där fick ju jag ta bort när jag svetsade här, för det var ju väldigt rostigt upp på torpedvägen också. Och här är ju då kabeln, eller vajern, eller vad man nu ska kalla det, till parkeringsbromsen. Som går vidare till en delning mitt under bilen och sen går ut till hjulen. Och den här, jag får inte bort den helt enkelt. Jag får inte bort den. Alltså, den här. Då tänkte jag när jag höll på och plockade bort den här att jag ska göra det enkelt för mig. På så sätt att när jag ändå byter så mycket i golvet, så tänkte jag att jag ska liksom skicka upp den här in här och sen göra något snitt någonstans och sen svetsa igen golvet. Så att den här då ligger uppe på golvet eller inne. Så att det bara är att fästa upp den. Och det var väl en jättefin idé, men jag glömde ju det. När jag höll på att svetsa hade ju, och den där låg under bilen, så tänkte jag inte på den. Så jag svetsade igen golvet naturligtvis. Inte så konstigt egentligen, men det gjorde jag. Och jag har satt dit en ny sån här genomföring. Det här är ju där den här kabeln eller vajern ska komma upp då underifrån. Då ska den gå så här och så ska den upp hit då. Så den har jag satt dit en ny där. Men även när jag höll på med det så tänkte jag inte på att jaha, men var är själva den här kabeln då? Så det här har känts lite jobbigt. Det är klart att på något sätt kommer jag ju få loss den där, men ändå så har det stoppat upp det. Och det låter kanske löjligt, men så är det. Och sen är det en grej till som har med det här att göra som har stoppat upp det lite grann. Och det är själva infästningen till den här konsolen då, eller hållaren. Den sitter ju, här är ju två stycken pinskruvar. M6. Och den sitter liksom itryckt liksom på insidan här då. Och sen ska den skruvas i torpedväggen helt enkelt. Jag ska nog ta av den här framskärmen, för den sitter bara påhängd. Snygga speglar, va? Det finns mycket film som handlar om dem. Och sen gällande bakbromsarna, så har jag liksom haft bakre bromsoken liggande i månader i väntan på att jag ska renovera dem. Jag har repsatser, jag har oken liggande, men jag har liksom inte kommit till skott och börjat på med det. Så i något svagt ögonblick så fick jag för mig att nej, men nu köper jag, nu tröttnar jag på mig själv, så nu köper jag två nya ok helt enkelt. Så det gjorde jag, beställde det. De är inte löjligt dyra. Så jag tänkte att nu får jag göra det så jag kommer vidare här. För det har ju ett värde också. Och man slipper ju göra jobbet. Och att köpa repsatser med kolvar är ju inte helt gratis heller. Men det är klart att det är billigare i pengar att renovera oken än att köpa nya eller nyrenoverade ok. Självklart. Men man får värdera sin tid också. Så att jag valde det spåret i just det fallet. Och fick hem två bakre ok. Och de är ju snygga. Ligger här. Det är bara det att det är ju inte samma ok. Det är ju vänster och det här är höger. Och de är ju inte likadana. Man ser det även på ytbehandlingen. Även om det spelar ingen roll i och för sig. Men det är, de är helt enkelt, det här höger är fel. Det är mycket större öppning här. Det är
såna här klackar. Man ser här att de har inte samma typ av dammskydd och så. Och visst, jag tror nog att det skulle passa, men det känns som det är till någon nyare variant. Så har man beställt nya grejer just till den här bilen, så tycker jag då ska man ju få de grejerna också. Och det vet jag kommer få. Jag kommer byta det där, så ingen skugga över min leverantör, för det är ju leverantören i sin tur som har fått, han har ju fått liksom fel grejer skickat till sig då. Så jag vet att jag kommer få ett annat. Men det stoppar upp lite, även en sån här liten struntsak. Så ja, ni kanske känner igen er. Ja, här är ju diverse ny plåt lagat och ser ganska trevligt ut, om jag får säga det själv. Jag har målat med den här vaniljsåsfärgen, elfenbein, och sen är det ju lite rostskydd och så. Här ser vi också nytt bromsrör och ny slang som går upp hit då till huvudcylindern. Och sen har vi högersidans rör där. Men det finns på film redan. Men här så ska det då komma ut, eller rättare sagt, det ska vara två hål här där de här då ska kunna komma ut. Och sen är det bara två M6-muttrar på här. Och det där är väl inte så komplicerat heller, kan man tycka. Och nej, i och för sig inte, men det är inte jättelätt heller att måtta ut var de där hålen ska vara när man har glömt att göra en mall till det, som jag ju glömde, som jag hade tänkt, men glömde. Så eftersom det här, hela det här paketet då, ska liksom in från insidan och egentligen bara har ett läge, så kan jag ju inte chansa här på var jag ska borra de här hålen, utan det måste ju sitta ganska så exakt ändå. Man kan ju göra så att jag borrar dem lite större, jag kan borra liksom 8 mm hål eller... Ja, eller kanske till och med ännu lite större och sätta brickor och så. Sånt är inte någon fara. Jag menar, så man kan reglera den lite grann eller justera den lite grann. Men jag måste ju ha lite koll på var den ska sitta i alla fall. Och det är svårt att märka ut det där inifrån, och borra inifrån, det går liksom inte. Så jag måste göra det utifrån. Och när jag då glömmer att göra en mall eller mått eller så då blir det lite jobbigt. Ja, ni fattar ju. Sen finns det ju jättemycket att göra som man kan göra, som inte har med de här grejerna att göra naturligtvis. Men det är lite svårare att bli av när man känner att det är grejer som det är lite proppar i maskineriet, eller vad man ska säga. Man har tappat flytet lite grann. Gällande det här och borrningen här, så har jag ändå en plan faktiskt. Det är ju så att under det här skynket så står ju en bil lite lätt inkapslad. Och på den tänker jag att jag kan mäta ut de här grejerna. Jag har ju även min vita kompakt, men jag vill ju inte plocka bort framskärm för att bara märka ut det här. Oj, vad händer nu? Ja, det var Bosse som kom och hälsade på och bankade på dörren där. Jo, jag sa ju att här under det här skynket eller täcket så står det ju en annan Mersa. Och det är en bil som jag inte har visat så mycket och inte pratat så mycket om. Men det ska väl komma framöver, hoppas jag. Det är också ett dåligt samvete, också ett exempel på att saker stannar upp ibland över flera år. Men jag tänkte att... vi kan titta på den och se om vi kan mäta ut. Vi kan ha den som referens och mäta ut de här borrhålen, eller placeringen av borrhålen. Så vi kollar lite här. Jag ska lyfta av den här framskärmen också, för jag vet att den är lös. Åh, hej.
Här ska vi då ha något. Nu är det ju lite rost även på den här bilen. Eller lite rost ska jag inte säga, utan jag säger att det är lite rost. Jag ska hämta något och skrapa med här. Så, här ser man ju faktiskt att den här övre sitter i, ja, den här, alltså de sitter inte i samma karossdel egentligen. Nu vet jag inte om det ser ut så på vaniljsåsen, för där har jag nog lagt en lapp. Ja, det får vi se där borta. Men här har vi i alla fall kanten. Den är ju oförändrad och likadan på de här två bilarna. Sen har vi ju avståndet här från, ja, från den här delen. Så ja, jag ska försöka mäta lite här nu faktiskt, eller man ska göra en mall. Vad tror ni? Ja, jag ska kolla lite. Men medan jag jobbar med den här mallen här, så, och mätningen, så tänkte jag att ni ska få titta på en annan grej. För det är nämligen ytterligare en sak som har fördröjt det här, eller stoppat upp det här vaniljsåsprojektet. Jag ska gå bort och visa här. Ja, det är det här. Bensintank. Och den vänstra här är ju bensintanken till den här bilen, 250 från 68, vaniljsåsen. Den tanken är till en annan bil. Troligen till den som står under skynket där. Eller möjligtvis till en annan. Men hur som helst så är ju skicket på den här tanken, originaltanken till vaniljsåsen, är inte något vidare. Den är rostig och eländig. Men jag kan passa på att säga också i det här sammanhanget att det finns två olika storlekar på bensintankarna till de här Merca-kompakterna. En 65 liters tank som den där är, och en 78 liters variant som den här är. Och de här satt då i senare varianter av kompakt med 280 motor och 250 motorn. På 2,8 liter när den kom då 1974 var det väl. Och de är inte likadana då naturligtvis, för den här är ju större. Man ser det mest här ovanifrån, eller vad ska man säga, bakifrån. Ska se om jag kan ställa dem vid sidan om varandra. Eller på varandra snarare. Här framgår det nog att på den här 65 liters tanken så är liksom, alltså jag kan säga så här, övre delen är ju samma. Det är ju två pressade, eller det är två plåtbitar som ligger på varann. Och den övre är ju samma vad jag bedömer. Sen har de då på den här större, har de satt dit en större underdel helt enkelt. Och det ser man ju här på 65 liters tanken, är det ju inte så mycket här efter den här plåtfalsen här. Och så går den ganska rakt ner där, medan den här är ju mycket, mycket bulligare neråt där. Och det är faktiskt därför som de här 250-280-modellerna hade en annan dragkrok än de lite enklare modellerna, om man säger så. Den här 250 är ju så pass gammal, så den har ju den här 65-liters tanken. Men de som hade den här större tanken, de hade även en annan dragkrok som faktiskt är ganska mycket fulare när man ser det bakifrån. För då sitter den liksom en balk under själva bakstammen, och sen går det fram ett par
ja, balkar eller så till, och fästs framför tanken då. Och det är i och för sig samma princip på de med den mindre tanken, men där är, får liksom kroken plats på ett annat sätt, så den blir mycket, mycket mer diskret då. Bara en liten grej att notera på de här Merca-kompakterna för er som gillar lite sån allmän kompaktkunskap. Men tillbaka till den här tanken då, så kan jag säga att den är, eller ja, förlåt, den är det ju då till den här bilen. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med det där. Men för att berätta detta så ska jag visa en liten film nu, film i filmen, där jag plockar bort tanken från bilen och ja, undersöker den och fixar. Så kolla på den, så ses vi om en liten stund igen här. Ja, så fixar jag med den där mallen så länge, så ska vi se om vi kan borra här som lite avslutning sen.
Ja, ganska extremt det där, va? Jag vet faktiskt inte vad som har hänt med den där tanken. Har någon av er några teorier om vad det faktiskt var för något gegg eller skräp i den? Det kändes som någon har slängt i grus, liksom. Det kändes som det var full med lera. Och naturligtvis väldigt, väldigt mycket rostflagor. Jag har samlat de här rostflagorna faktiskt, eller de flesta av dem, i en påse här. Kan vara bra att ha. Nej, men det kan vara kul att visa. Alltså det här är ju... Det är ju en del, alltså. Och det här är ju naturligtvis inte allt som fanns i den. Ja, som ni ser så är det ganska eländigt, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Hade tanken varit bra skick så hade jag nog suttit på plats i bilen för länge sedan och jag hade kopplat de här grejerna. Nu har jag letat lite efter tankar här och där, inte jättemycket, men tittat lite då och då, men inte direkt hittat någon. Så känner ni till någon bensintank, 65 liters tank till en Merca kompakt som är till salu? Eller om man ska sticka ut hakan, om någon möjligtvis vill donera en tank till det här projektet. Det är ju alltid tacksamt. Men inga krav på det överhuvudtaget, utan jag betalar naturligtvis gärna för en fin tank. Det är bara en liten, ja, liten rolig tanke. Mycket tankar och prata om ordet tanke och tänker här när man snackar om tankar. Men... ja, vi får se hur man kommer vidare med det här helt enkelt. Det finns ju nya att köpa, men de kostar ju liksom flera tusen spänn, så det har ju ingen som helst lust med. Och jag är osäker på om det blir bra helt enkelt att sätta dit den här. Den känns för eländig invändigt. Vi gjorde ju en liten jämförelse. Jag kan flika in en liten film till, en kort snutt. När Simon, veterandoktorn, var på plats med sin vita rock och körde ner en... liten undersökningskamera i de här två tankarna för att jämföra. Det syns inte jättebra i filmen här exakt resultatet, men vi kunde se det i alla fall rätt så bra i den där lilla skärmen som Simon har. Så ni får ta det för vad det är, men jag fäller in den lilla snutten här också, så får ni kolla på den. Okej, då filmar vi här. Tar vi en kik ner i vaniljsåstanken. Med lite sån här fiberskåp. Och då ska vi se. Då tittar vi ner mot botten först då. Och där ser ju rätt tråkigt ut. Det kanske precis egentligen rakt nedanför påfyllningarna är det ganska rostigt. Och sen om vi kollar djupare ner så är det ganska fjälliga rost där. Lite... det kan ju vara, det känns som det skulle kunna lossna lite skåv här. Om vi söker vinklaren så att den går ner mer så. Och får en bild av ovansidan. Kan det gå? Det är väl hålet där, va? Ovansidan. Eller hur är det? Där går vi mot ovansidan i alla fall. Det är ganska rostigt. Rostigt där också. Och här nere är det ju väldigt rostigt. Här. Nej, jag vet inte. Om vi tittar in så här istället. Där är ju lite bättre. Där kanske du har kommit åt att göra rent. Där är också lite renare. Ja du. Den är ju ställvis bättre, men den var väl nästan värre här uppe. Ja, det verkar så. Som, ja. Jag vet inte om det har något att göra med var fukt samlas eller så. Ja. Om den lutar lite. Här är ju mycket där precis vid, ja det är botten där ju.
Ja, det är inte vackert. Nej, den har ju varit i väldigt dåligt skick, den här tanken. Jag har ju lagt rätt mycket jobb på den redan. Vi får se om den går att rädda, men det var intressant i alla fall. Ja, liten undersökning inuti. Det hade varit intressant att se. Vad har du haft sand i den och skakat runt, eller vad har du? Sten, ja. Och sån här citronsyra. Och du har ju köpt kemisk rengöring också. Ja, det värsta konstigheter har jag haft i den. Mm. Ja, vi får se. Nej, den är ju... Det är ju 80 liters tanken, den här. Den större. Passar den på bilen? Ja, passar gör den ju, men... Inte original. Den är film också. Den är ju till... en annan bil. Nu ska vi se, nu tror jag ett foto, det var inte meningen. Nu har vi det här. Jag vet inte om den är helt tom. Den här är rengjord. Oj! Ja, det var ju stor skillnad. Det var ju mycket renare, kolla. Mm. Det är ju bara ytrost här. Ja. Och den är ju inte ens rengjord. Nej, här är ju helt annan klass på rosten här. Mm. Lite mer där på kanten kanske, men ändå. Så mycket bättre ut. Ja, verkligen. Det är ju bra att den ena är bra i alla fall. Ja, det är det ju. Visst. Ja. Ja, som sagt, jag vet inte riktigt hur jag kommer gå vidare med det här. Och man kan, någon kanske tänker, ja, men varför sätter jag inte bara i den här? Det gör väl ingenting om tanken är större. Nej, i och för sig. Men den här och en annan tank jag har är faktiskt till bilar jag har. Så jag vill ju inte liksom... Ja, använda dem i något annat. Man skulle kunna göra det tillfälligt naturligtvis. Så det kanske blir så, jag vet inte. Men där är en anledning till att vaniljsåsprojektet har liksom gått i stå en aning. Nu vet ni det. Ska vi fortsätta och kolla på hur det gick med den där mallen? Och ni som har sett filmer på när jag lagar rost, så har ni nog sett att jag gillar att använda maskeringstejp som mallmaterial att fabricera mallar av. Jag tycker det är väldigt praktiskt. Och det är ju inget unikt, det har jag fått tips av. Jag undrar om det var Ed China i Wheeler Dealers som visade det första gången för mig. Men hur som helst, inget unikt så. Men jag tycker det är väldigt, väldigt praktiskt. Så lite pappslöjd har jag ägnat mig åt här. Och då blev mallen så här. Det är ju bra med tejpen, för att då bara fläskar man ju på det. Och då sitter den ju liksom här. Och sen kan man skära som man vill. Och göra lite diverse markeringar i den. Så här har jag satt då utefter den här kanten. Och den här kanten. Här tror jag inte vi har samma kant på vaniljsåsen som här. Jag tror inte det riktigt. Men, och sen här har jag då skurit ut lite för själva mutterskallarna. Så nu tar jag bort den här. Fina grejen. Så. Och så ska vi flytta oss till vaniljsåsen. Så, då ska vi se om den kan passa här då. Det hoppas vi ju. Nu är det ju rätt mycket lagat på den här, och man kanske inte lyckas med alltid att vara helt exakt, men ganska, tror jag. Ja, det var svårare än jag trodde faktiskt. Få till det här. Men den, som sagt, den kanten här ska ju vara korrekt i alla fall. Sen vill vi se om man kan få till vinkeln här lite. Möjligen så någonting. Vi chansar där. Så. Jag vet inte om man kan... Det syns. Jo, det syns lite där också. Okej. Okay. Ja, jag vet inte alls hur bra det där är. Det var som sagt lite svårare än jag trodde att få det att matcha. Men vi ska mäta också naturligtvis. En kontrollmätning, så får vi svar. Hoppas jag. Så fram med stållinjalen och så mäter vi igen på den här bilen. Alltid bra med referensbilar.
Men visst är det mycket fräschare på vaniljsåsen. Det är ju kul att se i alla fall. Kolla här. Det blir samma procedur på den här bilen sen. Det hänger ni väl med mig och följer, va? När jag kommer igång med det här. Det hoppas jag. Då ska vi se centrum där. Ut till kanten här, ja. Ska vi säga 50... 54 kanske. Och där om vi går rakt ut. Så har vi 50. Vad har vi? Ja, kanske 50. 50 och 54. Och sen har vi upp där. Men jag tror inte att den är lika. Jag tror inte vi kan lita på den. Säg 15. 54, 50, 15. Okej. Ni ser väl förresten att det sitter en rätt trevlig motor i den här. M110 280 Twin Cam med insprutning. Det är ju trevlig motor i den här också. M114 heter den väl. 2,5 liters rak sexa. Okej, vad hade vi nu då? 54, aha. Då ska vi in lite i så fall. 50 ska vi in lite där också. Och 15. Det är väl rätt. 15, det måttet är väl ganska bra faktiskt. Men den ska nog ut lite grann. Eller ska den in lite? Jag vet inte, det blir skuggor här. 50. Om vi ska lita på det. Så ska liksom borrhålet vara typ där, va? Så. Och sen vill vi ha 54 där ungefär. Ja, det ska in ytterst lite. Jag trodde snarare att de skulle ut lite, men så var det ju inte. Då tror jag att vi är där ungefär så. Med det också. Det blir bra. Jag tror det där blir jättebra. Och jag känner faktiskt redan här, bara genom att ha pratat om alla de här problemen. Och visat det här med tanken. Och visat det här med bromsoket. Eller oken. Och visat det här. Och faktiskt mätt ut här nu. Att jag får lite energi tillbaka nu och fortsätta med den här bilen. Ibland behövs det inte så mycket. Det gäller att lätta på hjärtat ibland. Prata ut om saker och ting. Det kan faktiskt hjälpa. Och som jag sa i början av den här filmen så är det faktiskt så att även, alltså, det känns så dumt. Även för mig tar det stopp. Jag vet inte varför jag ska säga så, men för jag har verkligen haft många långa stopp i mina projekt genom åren. Ett tag där så såg det ut som att jag hade en väldig fart, och det hade jag i och för sig också. Men sen är det också att har man ackumulerat filmmaterial så som man sen sätter ihop, så blir det också lite fart på det. Det är ju härligt med det här filmmediet. Man kan göra en massa underverk med det. Men man kan ju inte fuska med själva jobbet. Det måste ju naturligtvis göras. Och nu har vi kommit så här långt. Så att nu är det borrningen här. Men det tar vi i ett kommande avsnitt. Så tack till alla som tittar än en gång. Alla trogna tittare och ni som troget kommenterar och sprider skön energi. Extra tack till er, men samtidigt ett stort tack till alla naturligtvis som tittar och alla nya tittare och ni som vill dela och allt vad ni vill göra här. Så, vi ses snart igen här på 20:e århundradets räv. Vi fokuserar på klassiska bilar. Ha det så bra så länge och kör era egna klassiker, så ses vi snart. Hej!